så det var därför jag sa till dig att jag tycker att du kan skärpa dig med oss. Hej, god morgon. Hej, min fis. Hej. God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Jag är precis klar här i stallet och har släppt ut alla hästarna för att jag hade morgonfodring idag. Jag tycker faktiskt att det är väldigt mysigt med morgonfodringarna. Måste erkänna. Man har ju lite mer koll nu. Man vet ju vad alla ska ha. Och hur allting går till. Så att allting går ju liksom på repeat. Så har man en podd. Alltså det tar mig en kvart. Att fodra alla. Sätta på alla tecken och byta tecken. Och släppa ut dem. Så att det går skitsnabbt faktiskt. Men nu bommar vi igen då. Eller vad ska jag säga. Klockan är 7:10. Jag vet inte om jag sa det. Men nu så ska jag rulla hemåt. Och jag måste duscha. Så jag tror jag ska göra det. För att jag har lite jobb och sånt jag ska filma idag. Så att då vill man ju vara på sin bästa sida så att säga. Men nu rullar vi hemåt i alla fall. Det är en bra start. Nu har klockan blivit lite senare. Klockan är runt, vad är klockan? 11:12. 11. Och nu så ska jag börja fixa mig och hålla på. Och jag ska filma samarbeten och så. Och jag ska nu göra rent mitt ansikte. För att alltså det behövs lite hjälp där så att säga. Och jag tänkte jag ska prova den här idag. Från Holy Frog. Jag vet inte om jag har använt den här. Men ja. Hej då Carl. Hej då. Börjar med att blöta ansiktet lite grann. Tar vi den här. Se, det ska bli spännande. Ja, för jag ville ha något lite skrubbaktig. För den här är någon typ av skrubb. För att min hud är lite så här. Jag har varit dålig på hudvården de senaste dagarna. För att jag har varit lat. Och trött. Och jag har varit lite sjuk. Ja, men det här var ju skitnice. Jag ska ju då filma samarbete idag. Och det är faktiskt ett samarbete som alltså, är skitkul. För att det har med second hand att göra. Ni får verkligen hålla utkik på min Instagram. För att det här vill ni inte missa. Åh, vad den här var trevlig. Alltså det knepiga när man använder en skrubb. Det är att det är så svårt att få bort resterna av skrubben sen. Alltså de här små kulorna. Så att det tar så lång tid att rengöra ansiktet. Och min plan är att jag ska börja med att sminka mig. Och sen ska jag försöka göra någonting åt mitt hår. Jag tänkte först att jag skulle duscha idag. Men jag kände att jag kan nog hålla ut en dag till. Jag är på dag 4 hår. Sen jag duschade. Så, sen så lite hudkräm. Åh nej, den här börjar ta slut. Jag älskar den här under smink. Nu så ska jag då börja sminka mig och fixa mitt hår. Så jag tänker att jag kan återkomma. Var är min dricka? Jag tappar bort det viktigaste jag har i livet. Här. Det var väldigt depressing. Men min PK. Men nu så ska jag ösa på och göra en jättesnabb sminkning. Så ses vi sen. Nu har jag sminkat mig. Jag har gjort mitt hår. Jag ska bara borsta ut det och sen så lägga läpphenna. Och sen så är nu redo att filma. Sådär, nu har jag jobbat en hel del i några timmar. Jag har precis skickat iväg lite jobb för att få lite input på det. De ska jag utkasta imorgon och jag är egentligen typ klar. Ja, men jag skickade till projektledaren lite och så. Nu måste jag verkligen fixa någonting att äta. Och jag tänker typ att jag ska palla mig ner till Willys och köpa mig en plocksallad tror jag. Carl är och äter lunch med sin kompis i stan. Så att det blir ju att äta själv. Så därför tänkte jag att jag kunde fixa mig en sallad lite snabbt. I väntan på svar på mailen här. Jag fick ett paket i posten från Makeup Mecca.
Jag minns typ inte ens vad det var jag beställde. Först har vi 2 stycken concealers. Jag har en av dem här sen innan. Eller jag har en sån här sen innan. Och jag tycker om dem väldigt mycket. Så jag köpte 2 färger. En ljusare och en lite mörkare. Här har vi en Brow Sculpt Shape and Set. Som jag var sugen på att prova. Vad har vi mer? Vad är detta för något? Sheer Lipstick i färgen Elegant. Och till sist har vi en... Oh, den här kommer jag gilla. En concealerborste. Titta. För jag har ju den där från Real Techniques. Men den här är lite mer kompaktare. Så det blir lite lättare att blanda ut. Mm, kul! Jag älskar makeup mecca för det är så himla affordable. Är det. Okej. Okay. Nu hörni, har jag fått för mig någonting här. Ett litet experiment. Jag har ju nu mer en... beige-aktig blond, lite liksom mörkare blond, och jag har ju löshår som ligger från när jag var jätteljusblond och jag vill gärna använda dem, så jag tänkte att vi kan färga dem. Alltså det här kan verkligen bära eller brista, alltså det kan gå så fel, men jag tänker det är åtminstone inte mitt hår på mitt huvud som vi ska färga, så att då får jag inte lika mycket ångest liksom. Och den hårmasken, färgen som jag använder till mitt hår, den går inte att köpa i butik här, så att och jag har inte orkat köpa en ny än, för att den inte är slut och det kommer inte räcka. Så att jag har ju köpt då den här från Revlon, aldrig provat. Så att det är lite läskigt liksom att lägga på en färg som man aldrig provat. Men det är light beige, jag tänker att ja, det låter bra. Och precis, jag har faktiskt köpt också en sån här, ser ni, exakt samma färg typ. En tofs. Den har jag inte hunnit använda för den kom förra veckan tror jag. Men alltså, hur nice. Mm. Men, det är ju då det här håret. Ni ser ju, det är ju, alltså det är helt sjukt att jag har varit så här blond. End of an era, så att säga. Och jag tänker att vi ska ta och göra ett så här strand-test på en av de här små bitarna. För jag tänker, jag gör ju inte allt på en gång. Jag har ingen aning hur man ska lägga i dem här, men jag misstänker att man ska lägga i dem i fuktigt hår, för det gör jag med min. Så jag tänker att vi gör det här över vasken och bara liksom blöter den här, lägger på en mask, låter den sitta i 10 minuter, det är det jag brukar göra med min. Och så får vi se vad som händer. Alltså det är verkligen ett experiment här. När jag la i bara den där Revlon-färgen, det är att det verkligen blir lite grått, så att då tog jag fram både min sån hårmask som jag använt i mitt hår och den här som jag klickade hem för att jag också ville prova den till mitt hår, men jag har inte provat den än, och det är Marie Nilas sand, för den har ju lite mer röda pigment och det är det jag vill åt, så jag la i lite av båda och jag tror att det kommer bli bättre. Så att det jag kan göra i så fall, för att vad jag brukar göra med mitt hår är att jag använder den här och sen så lite silverschampo för att det inte ska bli för koppar och inte för kallt liksom. Så att det jag kan göra är att jag kan blanda den här och den. Och jag tror att det kan bli bra. Här har vi den, hur den marinerar här. Färgen blir faktiskt jättebra, tror jag. Så jag drar igång och färgar de andra också. Yeah.
some kind of ASMR. Ja, nu har jag i alla fall lagt i färg i alla. Och nu ligger de här och marinerar så att säga. Så får vi se hur det blir. Så där, nu är alla färgade. Ja. Vad tycker du om det, Kasper? Ja, det är bra. Ja, jag har ju verkligen ingen aning om hur det här kommer bli. Men det återstår att se, annars så får jag bara köpa en stor variant av den här om de är för kalla. Och lägga i mer varmt. Men aj, det är ett steg på vägen i alla fall. Hej älskling. Alltså jag förstår inte hur de håller sig så rena. Alltså kolla på honom. Han är perfekt. Mm. Nu är klockan 19:30 någonting. Och varför gick jag hit? Jag har i alla fall kommit hem från stallet nu. För jag har varit iväg i stallet. Och nu så ska jag hoppa in i duschen. Duscha med allt svett. Och här har vi håret. Håller på att torka. Spännande. Oj, det ser lite fläckigt ut. Men vad sjutton är det där uppe? Jaja. Fast vissa ser bättre ut. Den här ser ganska fin ut. Hur ska du göra med håret? Jag har färgat det. Så det ska passa mitt hår. Ska du ha mer hår? Men det är löshår, man kan ha det när man känner för det. Oh, den här spegeln var verkligen så smutsig. Fräscht. Oj, mitt hår också. Fräscht. Alltså jag såg att Love Island har börjat. Så det måste jag börja kolla på. Men nu så ska jag gå och lägga mig. Men jag bara... Det måste jag se. Det finns 3 avsnitt ute. Älskar ju mina reality-program. Ta mig igenom vintern. Men nu så ska jag ta och avsluta den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!